Nej, Nadia, Nadia, jag vill höra historien. Kom igen. Kom igen, det är skitbra, berätta. Nadia ska berätta, berätta från början. Okej, måste vi filma lite? Ja, jag kommer filma. Berätta nu. Jag sitter här typ på PMS. Ja. Berätta. Kan vi köra typ? Du bara, okay. I wanna be anonymous with this information. Samma producent som jobbar för The Hills jobbade för det här projektet. Vänta, ta igen. Vad, hur kommer du säga att du... Vi var inte med i filmen, du måste förklara. Du var, du provade, du jobbade för någonting. Ja, alltså måste jag kanske... Samma för... Ah. Ja, men herregud. Ja, vad sa jag nu? Du hade ett jobb i USA. Ja, just det. Jag jobbar som produktionsassistent för The Chiller Project. Och samma producenter på Fremantle Media som jobbar för det projektet jobbar också på The Hills. Eftersom jag är så här, världens största... Alltså MTV:s stora serie The Hills som har blivit en stor succé. Tack, Shire. Shire, fill in. Ja. Hur som helst, jag är ett superstort fan av The Hills. Och min tjejkompis som har jobbat med mig, hon bara, men alltså en av producenterna jobbar på den här produktionen. Jag bara, nej, skojar, vi måste gå ut och prata med honom. Hög som ett hus berättar han och hela skiten, allt var fake. När man åkte till Paris, fake. Va? Alltså allt det här är fake. Det är även det här med... Vad heter, men de var i Paris. Men hela den här att hon fick, att de jobbade, allt där jobben var fake. De jobbade inte för de här företagen. De jobbar inte på Teen Vogue, de jobbar inte på... Gör de inte? Nej, allt är fake. Men vem är chefen då? Teen Vogue-chefen? Alltså jobben är fake. Det där kan jag säga, men alltså att de jobbar där är fake. Det är alltså bara för tv. Okej, Spencer och Heidi. Spencer och Heidi. Han nuppar de eller nuppar de inte? Heidi. Nej, men Spidey. Are they nupping? Elsie och Brody. Att Brody tyckte faktiskt om Elsie, men det var också egentligen fake. Men han hade sagt off camera att hon har fan, jag vet inte om man säger rätt, men typ slappfitta. Alltså han hade sagt det. Och det var liksom det riktigt som gick runt, alltså hela det kul. Om ni dör för det, liksom, men alltså hon har typ slappfitta. Jag var mycket, och han, det här ska han berätta för mig. För den här Brody har berättat för producenten om det här. Liksom. Och jag var mycket, nej, och jag alltså, det var det enda jag följde, varenda tisdag han gick, liksom. Det var det jag kollade på, det helt. Ja, han förstörde allt, och samtidigt var han typ, är det sant, urdrömdigt? Han vet typ allt. Tills, alltså han var inte med på alla... Men hur var det nu med Heidi och Spencer? Han jobbade inte, han la av, han jobbade första typ 2-3 år. Alltså, han var egentligen med på Laguna Beach? Nej, han var med på det helt främst när han åkte till Paris. Okej. Okay. Och sen så var inte han med längre. Spencer? Spencer och Heidi. Alltså om det här, om de gifte sig. Men det är senare. Ja, precis, men det är efter det liksom. Så han vet, det är inte han med. Så, alltså du tänker så här, så det är alltså, det är fejkat. Men hatar de varandra verkligheten? Det är så, alltså han sa att i början så var liksom bara, allting var fejk. Mm. Sen körs det ju in till liksom att det blir liksom samverket av det. Men alltså i början så var allting men till exempel, sensat. Men till exempel när de möts upp på alla olika restauranger och såna här saker, och det är alltså fejk. Det är allt fejk. Det tycker jag man ser, ja, det faktiskt. Jag vill bara höra det. Ja, det är superfejk. Mm. Lönerna som de får är jätterealistiska, alltså det är helt sant. De får ju liksom alltså 100 000 dollar per avsnitt liksom. Mm. Men jobbet är fake. De har ju värsta underbara livet. Allt är fake. Men alltså, så du säger så här, det här är sånt som folk undrar då. Alltså, du säger att de umgås alltså bara liksom framför kameran. Det är inga så här personliga relationer egentligen. Det vet jag inte, och det är frågan. För att det var inte intressant för mig, jag vill bara skvall liksom. Om de... För jag tyckte LC och Brody var typ jättebra för varandra liksom. Mm. Perfekt liksom. Men allt blev hopsatt. Ja. Men det blev utvalda. Hopsatt. Det har jag alltid trott om den där showen. Hopsatt. Ja. Jobben var fake. Alltså alla de här liksom grejerna som bara hände, fake. Men är det samma sak? Det vet jag inte. Men nu har den här serien The City som går på, som går nu också. Mm. Den är också antagligen då samma. Ja, ja. För det är ju, alltså, kommer ju från liksom, att Laguna Beach till The Hills och sen så blir det The City. Och nu ska Adrina få en egen show också. Mm. Va? Mm. Adrina verkar ju helt lobotomerad alltså. Alltså men hon är ju så jävla smart. Hon gör ju allt det här bara för att liksom, alltså, hon tjänar 100 000 dollar per avsnitt nu. Ja. Och hoppar av och kör sitt eget. Alltså hon gör ju allt, hon är ju så jäkla smart alltså. Mm. För 100 000 dollar per avsnitt. Och det här gick liksom hur många säsonger som helst. Alltså de köper ju, alltså, när jag såg huset, det kan inte vara sant. Han var Elsies hus som de köpte, jag trodde det var fejl, så han bara, nej, hon köpte det, cash. Hon gjorde det. Ja, allt det, hon var hennes. Adrinas hus som hon köpte, hennes. De förstår, 100 000 dollar per avsnitt. Och det gick ju många år. Hur många, alltså, en gång i veckan i typ en hel höst. Och sen så går det bara igen i januari, liksom.
Undrar om det är just målgruppen som är konceptet när det gäller den här grejen. För att alltså, det här riktar sig till folk som verkligen bryr sig om såna här saker. Alltså du vet, unga tonåringar och så. Alltså det måste ju vara världens starkaste målgrupp liksom. För de är ju typ religiöst involverade liksom. Alltså jag tillhör faktiskt inte heller. Det var så fascinerande. Och du ser... Alltså just en för man har ju levt äldre i livet. Och sen så bara se det här och liksom, jag vet inte, det var fascinerande bara. Men han bara totalt klasse. Nu vet ni allt om det hela.